Mina damer och herrar och könsflytande kamrater. Vi har den här covern av Cellblock Tango. Var ursprungligen på spanska. Men den har fått en sån... Ursprungligen en sån... en sån... Blivit så populär att jag tänkte... Ger en liten smakbit på svenska. För att säga vad jag kan göra på svenska. Att den här covern kan jag även göra på svenska. I huvudsak göteborgska. Men det kommer även vara en skånska med. Och så en utländska. Finns den fjärde är som självklart en utländska. Men vilket språk hon talar, det får ni fundera på själva tills ni får höra på talet. Dessutom har jag försvenskat handlingen. Och lite grann. Och så får ni höra på själva hur det blir. Pop. Sex. Sack. Oh. Cicero. Lipschitz. Och nu får jag presentera de sex ökända kvinnliga mördarna på Härlanda häkte. I sin tolkning av Cell Block Tango. Pop. Sex. Sack. Oh. Cicero. Lipschitz. Pop. Sex. Sack. Cicero. Lipschitz. Vad de förtjänar, vad de fick. Om du har varit sett det. Om du har hört det. Har du gjort samma hälsa nåligt? Pop. Sex. Sack. Oh. Cicero. Lipschitz. Ni vet, det finns folk som har var dåliga vanor som knäcker en. Ja, till exempel Örning. Den där Örning, han älskar att tugga bubbelgum. Nej, inte att, speciellt att blåsa bubblor och sen att poppa dem. Ja, så den här kvällen kommer jag hem från jobbet alldeles utbränd, letar efter lite medkänsla. Och när jag kommer hem, där ligger han Örning på schäslongen med en falcon i hand och en bubbelgum med en stor bubbla i mun. Och han poppar den! Jag säger till Örning, du poppar en bubbla bubbelgum en gång till. Det gjorde han. Så, jag tar fram en pistol ur en byrålåda och skjuter två varningsskott i huvudet på honom. Pang, pang! Vad han fick. Pang, pang. Om du hade varit sett det.
Om du har hört det, har du gjort samma hälsa nåligt. Jag träffade Hesekiel för ett par tre år sedan. Och när han sa han var singel så slog det gnister emellan oss. Så vi började bo ihop. När han kom hem från jobbet var kväll hällde jag upp ett glas åt honom. Och vi åt tillsammans. Det var en idyll tills jag upptäckte. Singel, sa han. Singel, ja visst, han hade 6 fruar. Han var en sån där mormon. Så en viss kväll när han kom hem hällde jag upp ett glas. Som vanligt. Ni vet, det finns karlar som inte tål arsenik. Vad han förtjänar, vad han förtjänar, vad han förtjänar, vad han fick. Om han, om du hade sett det, om du hade hört det, skulle du ha gjort samma hälsa nåligt. Skål! Ja, alltså, jag står i köket och skär morötter till middagen. Och tänker på mina egna saker. Jag tänker på mina egna saker. Då inkommer min äkta man alldeles ursinnig och svartsjuka. Och han ropar, du håller på att sova med brevbäraren. Han var alldeles galen. Du håller på att sova med brevbäraren, ropar han. Och sen hoppar han på min kniv. Han hoppar på min kniv 10 gånger. Om du har sett det och du hade hört det, har du gjort samma hälsa nåligt. Pero, ¿qué estoy haciendo aquí? Dicen que le he cortado el cuello a mi marido. Pero, no es verdad, soy inocente. No sé por qué fui acusada del crimen. Intenté explicárselo a la policía, pero no me creyeron porque no hablo muy bien en sueco. Ja, men har du gjort det? Oh, oskyldig! Oskyldig. Min syster Veronica och jag hade en var akrobater. Vi hade en show ihop. Och min äkta man Kalle som sponsrade oss följde med oss på våra turnéer. Nu den här kvällen var vi på ett hotell som hette Cicero. En kväll innan showen. Och vi hade en final innan i slutet på vårt nummer där vi gjorde 20 olika nummer på raken. 1, 2, 3, 4, 5. Volter, kullerbytter. Flipflops. Flipflaps. Spread eagles. Alla på det ena efter det andra. Så var vi på det här hotell Cicero. Alla tre, Veronica, Kalle och jag. Vi drack väldigt mycket och skrattade tillsammans. Och isen sinade ut. Så jag gick ner till hotellets restaurang för att hämta mer is. Medan de stannade kvar i rummet. Jag återvände med isen. Sätter in nyckelkortet. Öppnar dörren. Och där
Där är Veronica och Kalle tillsammans och gör nummer 17. En spread eagle. Jag måste berätta, jag var så chockad att mitt minne från den stunden är töcken. Jag kommer inte ihåg någonting. Förrän att jag tvättar händerna i svitens bidé. De är alldeles blodiga och då förstår jag att de är döda. Vad de förtjänar, vad de fick. Jag gjorde ej det. Men om då jag gjort det, skulle ni säga, var det rätt eller fel det som väg jag gick? Jag älskade Albert Lipschitz mer än allt annat i mitt liv. Han var en känslig själ, en konstnär. Han målade. Men han hade en sån här existentiell kris och han gick ut på gatan var kväll. Han sa att det var för att finna sig själv. Men på väg för att finna sig själv fann han Ruth och Gladys och Rosmarie och Staffan. Och jag som var hans musa. Ja, vi gjorde slut tror jag på grund av konstnärliga skillnader. Han såg sig själv levande. Jag såg honom död. Den jävla fan. Den jävla fan. Vad han fick. Jag gjorde det. Men om jag gjort det, var det fel eller rätt väg jag gick? Poppar du ditt bubbelgum en gång till? Det finns karar som inte tål arsenik. Han hoppar på min kniv 10 gånger. Os lo juro, soy inocente. Nummer 17, en spread eagle. På grund av konstnärliga skillnader. Pop. Sex. Cicero. Lipschitz.